Ta lite ost också bara. Är ni med då? Hallå och välkomna hit till Bonuskanalen. Som ni vet, eller som många i alla fall vet, det är att jag gillar att laga mat. Idag är vi mellan två inspelningar, så jag tänkte visa er hur man gör svingoda cheese fries. Nu kör vi! All right, det här är superenkelt. Det första ni behöver, det är en plåt. Ni behöver lite folie och sen såklart pommes. Ni tar folien så här. Måttar ut ungefär en hel plåt. Och sen knugglar ni ut den igen. Det här gör att det kommer liksom in luft i hela proceduren och man får sönderfolien. Man får liksom lite mer krispiga pommes. Svinfint. Ut med dem. Fördela lite lätt. De behöver inte ligga på varandra. In i ugnen 20 minuter och sen så ska vi flytta omkring dem lite, så kör vi några minuter till. Jag kör ganska högt upp, 200 grader. Sådär, medan pommes fritesen är i ugnen så har vi ungefär en kvart 20 minuter att döda. Så jag har lite två olika alternativ. Jag köpte en färdig sån här, chipotle mayo. Men jag tänkte att man också skulle kunna göra en egen dressing, för det är superenkelt. Majonnäs, ketchup eller chilisås och valfri senap. Man blandar dubbelt så mycket majonnäs som de övriga ingredienserna. Så jag bara, superenkelt så här. Alltså det är så här bara höfta i köket. Det, jag orkar inte att man ska ha exakta mått på allt. Jag tar två ganska stora skedar, så. Sen tar jag två stycken blu ur den här. En. Två. Och jag gillar senapssmak ganska mycket, så då kan man ta kanske fyra ringel. Kan det vara bra? En, två, tre, fyra. Och i den här kan man hacka i vad man vill, om man vill hacka i saker. Bara rör ni omkring det här. Det här är en vanlig hamburgerdressing. Och jag tänker att det är lite den dressingen man är ute efter när man ska göra cheese fries. Vi ska även ha på ostsås, rödlök och jalapeño såklart. Så smakar ni av. Den var bra. Den lägger jag i kylen på en gång. Vi ska ju förbereda lite rödlök här och jag gillar jalapeños, chili och sådär. Så att jag har tagit två jalapeños. Det här är det som ska bli topping då. Så rödlöken, vi kan skära bort den lilla skalken här, den behöver vi inte ha. Vissa vill ju ha, alltså man får ju, jag gillar finhackat, helt enkelt. Se hur vill jag hacka den här nu då? Jag har absolut ingen kniv erfarenhet, kolla jag håller på att skära med det. Jag hade en över från tacosen igår, det är därför jag har en halva här. Och sen bara drar vi ner den så här. Lök är ju gött alltså. Jag skulle kunna ha lök till alla maträtter typ. Och ni som tittar nu, den här kanalen, innehållet är helt fritt på den här kanalen. Så vill ni se något speciellt, så kommentera bara så styr vi det. Kanske gör lite burgare, det är lite inne nu, kanske gör något. Ja, jag vet inte. Jag ska skölja av kniven här emellan bara. Och så ska jag skölja jalapeños. Så. Just det, jag har ju ett förkläde på mig. Sådär. Ringar. Ja, jag kommer nog göra en större variant. Jag ska börja med att skära bort toppen här i alla fall. Jag vet inte varför jag gör det ens, men jag gör det jämnt. Så. Kärnorna är väl kanske det som gör det här ännu starkare. Så vill man ta det superstarkt så skär man ju bort dem. Så skär jag dem på längden en gång. Oj. Så kan man ju snabbrensa dem här lite grann bara om man vill det. Nu börjar det lukta gott här. Och sen kommer jag då köra något så här halvvariant. Inte ringar, men inte riktigt finhackat heller, utan jag lägger dem upp och ner och sen kör jag dem bara bredvid varandra. Får vi se vad det blir. Det är väl lite som halvringar kanske. Så, in tillsammans med rödlöken. Så där, nu ska vi förbereda ostsåsen. Då ska vi ta och flytta runt pommesarna lite då för första gången när det blir varmt. Aha, okej. Okay. Och då måste man ju liksom, nu ligger de och får yta på samma. Det var den pommesen. De får liksom yta på samma ställe, så man måste liksom se till att det flyttas lite på sig. Så är vi lite nuggets där till gurra också. Och nu är det dags för ostsås.
och ett pommes frites på golvet. Nej. Nej. El Clasico. Den här nachodippen som, ja, du kan ju faktiskt ta en närbild på den alltså. Den här har ju alla koll på. Du behöver absolut inte använda den här. Jag tror det är typ så här 3% ost eller något i den här. Men den är jävla god alltså. Och inte nog att vi ska ha den, utan vi ska även värma den. Så att vi bara slår upp den i en liten skål. Så jag har inga naglar alls. Så. Vi har svarta bestick här. Det är inte plastbestick ni ser. Man slår upp den i en skål så här. Så vi värmer den här i, ja, 30-60 sekunder. Det beror lite på vilken mikro ni har. Den ska liksom tappa den här lite dallriga formen och bli lite mer lös. Och sen ska vi hälla den över sina pommes. Men det gör vi precis innan pommesen är klara. Så nu har vi 5 minuter paus. Pommesarna är klara, vi ska in med osten i mikron. Vi börjar så där, så kan vi ta ut pommesarna samtidigt. Ja. Nu har den liksom börjat tappa sin konsistens lite grann. Jag ska dra runt den några varv sen. All right! Då har vi våran ostsås, vi har våran hemmagjorda sås och så har vi den här chipotle-majon. Och så har vi våra pommes. Du kan ta en närbild på pommesen och alla såserna. De har ju fått en ganska snygg yta där. Ska vi ha över dem till skålen. Då börjar vi dags att plejta dem. Få över dem hit. Får dem att släppa. Det gick bra då. Det enda jag bryr mig om är att det här ska smaka bra, okej? Okay? Resten, not so important. Sådär, de kan få sitta kvar där, de som ändå är kvar där. Nu ska vi se, då ska vi sprida ut det här lite grann. Vill inte att de blir liggandes på varandra och lite gojs och sådär. Salt! Saltar vi på dem här lite grann. Vi hade inte gjort någonting innan, så. Då tar vi vår egna dressing först då. Ska bara se så den här får med vad som händer. Dressing. Så bara, den ska vi bara drissla över lite så här. Behöver inte överdriva med mängden på den här. Det ser mycket bra ut så där. Ostsåsen. Oh, det här. Nu ska jag inte tappa den här. Oj, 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 oj. Så bra, vi sparar lite grann. Så. Sen bara toppar vi av lite med den här chipotle-majon. Bara lite grann liksom, ge några streck. Sådär. Sen har vi löken och jalapenon. Tar vi löken. Drisslar över så här. Jag gillar ju lök som sagt, vi pratade om förut. Och sen ska vi på med jalapenon. Oj, oj, oj. Och där har vi det. Kolla in den där rackaren. Wow. Alldeles strax. Jag ska plocka bort allt smuts här. Ska vi ta ett provsmak. Är ni redo? Oh, nu ska jag försöka hitta ett pommes här som har allt. Den här, kolla här. Den här. Ta lite ost också bara. Är ni med då? Hettan kommer liksom lite grann efteråt. Wow. Åh, gud vad gott. Nu ska vi käka upp det.
Glöm inte att prenumerera på den här kanalen så ses vi i nästa video. Jag försöker släppa dem på onsdagar på bonuskanalen så nu tar jag den och går. Hej då!